Bea Farkas heter jag. Jag är journalist. Vi gör ett fantastiskt starkt resultat. Jag har en jättestor grej på gång. There may be trouble ahead. Tycker de om samtidigt som granskarna? But while there's music. Risk och lönsamhet brukar följas åt. Folk säger att det är svårt att vara fattig. Men det är ta mig fan svårare att vara rik. Banken går under om du skriver om det här. Jag vill ha dig. Fattar du vad jag säger för någonting? Jag kan fan förlora allt, precis allt. Fattar du det? Vad i helvete? Fan, vad är det?